to tell you that everything means nothing if I can't have you. I'm in Toronto and I got this view, but I might as well be in a hotel room. Yeah, it doesn't matter cause I'm so consumed, spending all my nights reading texts from you. I'm good at keeping my distance. I know that you're the feeling I'm missing. You know that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you. I can't write one song that's not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? I'm so sorry that my timing's off, but I can't move on if we're still gonna talk. Is it wrong for me to not want half? I want all of you, all the strings attached. Oh, I'm good at keeping my distance. I know that you're the feeling I'm missing. You know that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you. Jaha, klockan börjar närma sig 11, va? Är det något folk här eller? Ja, vad härligt, vad härligt. Vi har ju lite förväntansfulla studenter och vi ska nog klara vädret får vi hoppas. Student 2019, vi kör igång. Kan de hålla sig Anders eller hur ser det ut? Vi är på gång. Okej, jag ska gå ner från scen för det är inte jag som ska firas idag. Vi har haft ett enormt drag in i aulan precis och man blir helt slut när gymnasiesärskolan sätter igång med musik och sådär. Men det kommer bli mer av detta. Vi ska börja med att bjuda in IVMC och IVA och de som tar studenten är Emilia, det är Tanja, det är Jenny och det är Elinor. Så då kör vi! Ni förstår vilken nivå det ligger på. De har lagt ribban. Nästa gäng som vi har är IVSMD och IVSO. Där har vi två stycken. Artiom och Parsa. Shuffle, shuffle. Dansa in i kvinningen, tjej som en king i er. Låt aldrig festen vara
Okej. Jaha, vi kör väl nästa gäng då som står och väntar. Vi har två elever från IVSK, så vi ger en stor ungan applåd och jubel för Simon och Haytham. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이 오이 오이 야호 vi har nästa gäng här från IVH Hantverk. Ett stort jubel och en rungande applåd för Daniel och Heider! Okej, vi har ett gäng som där jag har hängt lite och käkat lite god mat från hotell, restaurang och bageriprogrammet. Så låt oss en varm applåd för Pontus, Adis, Filip och Albin! Skolboken, vi har bränt den. Nu ska vi ta studenten. Det kommer bli kalas. Så lyft upp era glas. Häll i lite mera. För ingen mer studerar. Jag bara håller igång. Hela veckan lång, lång, lång. Ja, nu har vi bränt den, för vi ska ta studenten. Det kommer bli kalas, så lyft upp era glas. Häll i lite mera, för ingen mer studera. Jag bara håller igång, hela veckan lång. Check this out! Oj, oj, oj. Hur åker man med hela den här kvällen? Vi har ett gäng. Vi har från samhällsprogrammet, vi har från skogmark och djur, vi har från handelsprogrammet och fastighetsprogrammet. Och där har vi ett stort gäng. Vi har Linus, vi har Hanna, vi har Jonas, vi har Oliver, Marcus, Samuel och Theodor! Oj! Plastburk för att sjunga. Är du där med monotunga? Du är flickan i reklamen som har tagit charmexamen. Det är hoppet så på riktigt. Det du säger är så viktigt. Och du är så. Oj, oj, oj.
Okej, tack så mycket och glad sommar på er allihop.